bara ta mitt munspel. Vart ligger det? Här nyss. Här är det. Du sitter på det. Oops. Jo, jag ska spela en låt som som en betraktelse när man går till jobbet klockan 5 på morgonen. Man börjar jobba med bryter malm. Som vi gjorde ett tag. Det var fem mörka nätter på en timma av ljus. Jag talade med dig. Det var tomt i vår. Kan du ringa till någon? Håller stjärnor som lyser mellan husen. Den här tystnaden att tala, den får sagt allt om dig. Det är hårt när jag står nu, så jag håller med. Hon har svara på frågor som aldrig ställs utav någon. Det är en ursäkt till alla som inte gillar en sån. Under stjärnor som lyser mellan hus och betong.